Hur kommer det sig att man inte ser det aktuellt med eventuella nedstängningar i nuläget? Nej, men vi gör inte bedömningen att det krävs för att minska smittspridningen, utan vi har många åtgärder på plats, och det blir ju lite grann så varje pressträff och varje nyhetsinslag blir ju på något sätt det som blir nytt och det som adderas, men vi har ett samhälle som är i många stycken också anpassat. Det ser verkligen inte ut som innan pandemin, även om jag knappt minns hur det var då. Så att det behövs och det är väldigt ingripande. Det är ett enormt stort beslut att stänga ner verksamheter som gör att verksamheten inte fungerar, att människor inte har ett jobb att gå till. Även om man skulle få en ersättning, vilket man kommer att få om det blir aktuellt, så är det ändå otroligt ingripande. Det gör ju att samhället inte fungerar på det sätt som det är tänkt och kan orsaka väldigt många andra bekymmer och problem. Det måste vi naturligtvis väga, och nu har vi haft i princip samma läge under flera veckor när det gäller smittspridningen. Så det är klart att det här som vi talar om, att det kan vara en uppgång, vi ser den i vissa regioner, men det räcker inte för att det är nedstängningar. Men det ska naturligtvis mana alla till eftertanke att följa de restriktioner som finns. För att mutationer och att människor inte följer rekommendationerna i mindre följsamhet, det är den största risken i kombination för att vi ska få en ökning av smittspridningen som inte bara är liten utan omfattande. Mm. Du var inne på det på pressträffen några gånger, att det är mycket som ska ta i beaktande för att man ska... Alltså det är mycket att titta på inför att ta ett sånt här beslut, och som du säger så har det ju enorma konsekvenser att stänga ner verksamheter på det här sättet. Men om du så pedagogiskt och tydligt som du kan ska förklara vad det är man tar i beaktande i en sån här situation, vad säger du då? Ja, men på samma sätt som det är ett väldigt svårt beslut att veta, ska man stänga en skola eller inte? Vad blir konsekvenserna? Så är det ju så att det får ju förstås konsekvenser också. Vilka verksamheter stänger man? Vem är det då som inte... Är det då verksamhet också där vi märker att man inte följer de rekommendationer som finns, att det är en påtaglig risk för smittspridning i de verksamheterna som man stänger ner, så att inte egentligen problemet är någon annanstans som man då inte kan åtgärda? Vi vet ju, och det är möjligen inte så pedagogiskt att säga, men det är ju arbetsplats och det är hemmet, det är de största riskerna för smittspridning. Och då måste vi ju känna att vi inte stänger andra verksamheter för att kompensera det, utan vi måste ju få en följsamhet i samhället. Vi måste se till att smittspridningen minskar och att en nedstängning i så fall kraftigt hjälper till. Därför att kostnaden är stor, jag menar inte bara ekonomiskt, utan det är människor som inte har ett jobb att gå till, det är verksamheter som inte längre kan fortsätta, och även om man får ersättning så kan det finnas verksamheter som kanske aldrig kan öppna igen. Mm. Så det är väldigt omfattande. Stänger man alla former av sporthallar, gym och så vidare, ja, men hur påverkar det människors hälsa? Så det är många aspekter som ska vägas in. Mm. Jag funderade lite på det också. Förlåt? Sista frågan, sa hon. Ja, sista frågan. Ja, absolut. Om ni då skulle ta till det här med nedstängningar, är tanken att man ska stänga alla typer av verksamheter samtidigt, alltså till exempel alla gym, eller handlar det då om verksamheter där man ser smittspridning eller folk som inte har hållit sig till rekommendationerna? Förstår du vad jag menar? Jättebra fråga, därför att där man inte håller sig till regelverken kan man redan idag stänga. Det har inte med någon förordning att göra, utan det kan länsstyrelsen göra. De har ju tillsynsansvar över alla de verksamheter och de begränsningsåtgärder som vi beslutar med stöd av pandemilagen. Så när länsstyrelsen gör sin tillsyn av butiker, av sporthallar, av gym och privata festlokaler, när det gäller det här med långväga kollektivtrafik, och när vi nu adderar till parker, museer och så vidare, så får de ju ett ännu större tillsynsuppdrag, och märker man då att man inte följer åtgärderna så ska man se till att de följer dem helt enkelt. Ibland kan det handla om vägledning och information, och än så länge säger länsstyrelsen att de allra flesta som de möter, de vill ju göra rätt, så att det handlar mycket om att ge kunskap. Men gör man inte det så kan man utdöma viten, och man kan till och med stänga verksamhet. Så att det här med nedstängning har inte gjort att någon har misskött sig, utan det är ju för att vi gör bedömningar att det här krävs för att stoppa smittspridningen. Mm. Så om det skulle bli aktuellt med det här förslaget, det blev en fråga till. Men jag vill bara dubbelkolla så att jag förstår det rätt. Om det då blir aktuellt att sätta in den här typen av nedstängning som ni pratade om på pressträffen idag, då skulle det handla om alla verksamheter. Mm. Det handlar inte om att man har skött sig eller inte, utan det handlar om att det är en påtaglig risk för smittspridning. Eller
Om man stänger de verksamheterna så kan man motverka smittspridning. Det är ju det som är syftet med den här lagen eller den här förordningen under pandemilagen.